Alltså jag har ju sett hur mycket mina föräldrar har jobbat och så går man på lite möten så här, som har med lantbruk att göra, då är det ganska negativt. Och sen läser man i lantbrukstidningar och då står det om så här, mjölkkriser och griskriser. Och, ja, det var en ganska negativ bild jag hade, tror jag, av lantbruket. Men det var ju innan jag hade förstått vad det handlar om. Att det är ett ställe där jag kan hitta min plats. Och så, som var när jag var runt 16-17, någonting sånt. På den tiden så hade vi ju, mina föräldrar, de hade börjat trappa ner och hade inte så mycket verksamhet. Och då började det växa igen och så här, alltså, då funderade jag på, ja, men är det bra att det växer igen och att den mångfald som tidigare funnits började liksom lite försvinna. Och så började jag nog koppla ihop det där till klimat och det lite större. Att det, liksom det lilla vi gör här påverkar vår miljö runt omkring oss och i förlängningen hela planeten också. We humans are outgrowing our home. There are 8 billion people currently living on this planet. By 2050, it will be more like 10 billion. Scientists say that we have 10 years to cut greenhouse emissions in half. Yeah, in half. If we want to keep our home inhabitable, 10 years before the damage is irreversible. Meanwhile, agriculture is responsible for over a quarter of greenhouse gas emissions and covers 40% of the Earth's surface. More and more people need to be fed, but there's no more land to use. A problem that's totally solvable. Well, at least with some changes. Det är mycket enklare att bara fortsätta som vanligt. Då behöver man inte ifrågasätta sig själv, de beslut man har gjort tidigare, vad man har gjort i sitt yrkesliv kanske. För i vissa fall är det är ju så att vi behöver tänka om då och då. Det har vi kommit på, vi människor, liksom, att vi måste tänka om ibland. Och då finns det ju såklart många som har levt sitt liv och gjort den här saken. Och då kanske man ser det som kritik eller tänker att har jag gjort fel hela mitt liv? Men det är ju inte så jag menar, utan det är ju att nu vet vi ju andra saker och nu vet vi vad vi måste göra för att stoppa klimatförändringarna. Och då får vi still att göra det. Let's go back to 2015. Adam was 24. He had been studying and was in the process of moving back to Janelund in Swedish farm country, just as the so-called milk war broke out between the oat drink company Oatly and the Swedish milk industry. Adam jumped right into the debate and asked, "Hey, Oatly, wouldn't it be cool if you helped farmers like me transition to a more sustainable way of farming?" That's how Janelund became the scene for the Sustainable Farm, a 3-year-long research project involving Adam, his farm, Oatly, and researchers from the Swedish Agricultural University. The idea was to grow plants for human consumption. Would it be possible to lower the climate impact and increase the amount of calories by making food for humans directly instead of feed for cattle? Vi har gått från en ganska låg nivå när det gäller klimatpåverkan per kalori som lämnar gården liksom, och förbättrat det väldigt mycket. Men det är ett bra tag kvar tills man kommer till en globalt hållbar nivå. Om man liksom slår ut all mat som behöver produceras till alla världens människor och hur mycket klimatpåverkan vi kan acceptera per så har vi en bit kvar att jobba. Så det handlar väl om att göra det ännu bättre. Det ska vi kunna göra också enligt den forskning som vi har här. Att om vi lyckas odla och sälja allting som vi odlar till humankonsumtion, då skulle vi kunna vara där redan. Today, the farm's greenhouse gas emissions have been nearly cut in half, and it's now feeding almost twice as many people per acre as before. Growing a variety of crops has made the farm more resilient to bad weather, and Adam is actually making more money, mainly from oats and peas, but also from the sheep that Adam still keeps, since he now only sells the meat to local restaurants at a higher price. Men när vi hade gjort den här omställningen här och sett att det gick rätt bra och hände mycket på bara några år,
så kommer vi väl tillbaka till den där tanken att det vore kul att göra det med flera. Och liksom, ja, men göra lite större och visa att det går att göra på olika platser i Sverige med olika typer av gårdar. Så då gick vi ut och sökte 10 till lantbrukare som var intresserade av att göra den här omställningen. Det fick vi tag i och har kört nu i några år. Adam and Oatly have now recruited 9 new farms to participate in a 3-year-long European research project. The first harvest was in early autumn 2020, and even though change takes time, the numbers are already looking positive. The findings from the project will be used to inspire more farmers internationally and to support them in making the transition to a more sustainable farming, or, as Adam might say, to act as planet caretakers. Att vara planetskötare är väl, det är något som alla kan vara, vart man än är. Oavsett om man är bonde eller jobbar med något helt annat. För mig är det ganska konkret här liksom, att ta hand om den här jorden som vi ansvarar för och producera mat på ett sätt som är bra för klimatet och för djur och natur och så. Men alla kan ju göra det, vara planetskötare, oavsett var man är. Det är att gräva där man står. För mig är det väldigt konkret eftersom jag har jord och jag har en spade.